Ganska duktig tycker jag. Mycket duktig. Viola Flodin utanför Sala låg och sov när något väldigt märkligt och speciellt inträffade på hennes tomt som fångas på övervakningskameran. Plötsligt dyker ett lodjur upp och börjar leka runt med fotbollarna på gräsmattan. På morgonen så tittade vi ut och fick vi se spår på gräsmattan. Och då tänkte vi, nej, det måste vi titta på kameran om det har gått något djur där. Och då blev jag väldigt förvånad när jag såg lodjuret lekte med barnbarnsbarnens bollar. Och så att den kom tillbaka en gång också var ju väldigt speciellt. Vi bara skrattade för att det var så overkligt. Viola och hennes man har inte sett just den här bolltrollande begåvningen tidigare. Men det är inte första gången paret sett ett lodjur i närheten av deras tomt. Nej, vi såg ett lodjur för kanske 20 år sedan här, men det såg vi bara en skymt av det. Och efter händelsen är inte paret oroliga över det som inträffade? Nej, det är vi inte. Den kommer i så fall på natten skulle jag tänka mig. Den lekte och hade roligt och det var väl det som det var det viktigaste där.